Hejsan, Tobbe här. Det är den 2 april och vi ska ta en titt på S&P 500. Som öppnade starkt igår, tog sig upp nästan upp till all time high, eller inte nästan, jag har ändrat linjen på dumme. Tog sig förbi 1884 med en punkt, föll sen tillbaks ner men laddade upp för avslutningen och stängde på ett nytt all time high här uppe vid 1886 ungefär, knappt. Tittar vi i dagsgrafen så har vi nu tre kraftfulla kursstaplar och som sagt ett nytt all time high, och jag tror att vi ska fortsätta upp det möjligt efter den här det här branta uppstället med, som har resulterat i en hårt spänd gummisnodd, att vi ska få en rekyl. Och det kommer inte bli någon spikrak uppgång. Men som det ser ut nu så talar det mesta för att vi ska upp någonstans till 19-19-15. Skulle vi däremot idag få en punktering av 1884 så att det visar sig att det här blir ett falskt utbrott. Ja, då ska vi förmodligen ner någonstans till de här nivåerna. Och då återupptar vi bevakningen av den här trading rangen 1884 till 1840. Men som sagt. Jag tycker det här ser väldigt positivt ut och det finns absolut förutsättningar för att någon veckas uppgång till innan vi kan förvänta oss att vi får en topp i den här 36-dagarscykeln.